Hej! Visste du att Södras korslimmade trä finns i digital version? Våra BIM-objekt finns att ladda ner som ett bibliotek från Prodlib. Där hittar du våra KL-träprodukter tillgängliga och justerbara efter dina behov. Det finns också verktyg där du direkt kan beräkna mängd KL-trä och dess koldioxidavtryck. Något som kommer att underlätta arbetet ytterligare är nestingverktyget, som är skapat utifrån Södras idéer kring en mer hållbar design. I tillverkningen pressas KL-trä i så kallade masterpaneler. Det färdiga resultatet, som kallas childpaneler, fräses ut från masterpanelerna. Nestingverktyget optimerar den här processen så att det går åt så få masterpaneler som möjligt. Det innebär att du kan minimera använt trämaterial redan på designstadiet. Det gör det enklare för dig att optimera din byggnad för Södras KL-träproduktion och ta fram underlag för offert. Korslimmat trä från Södra har ett av marknadens absolut lägsta klimatavtryck. Och med nestingverktyget kan du ytterligare minska både miljöpåverkan och kostnaden för ditt projekt. Ladda ner Södra biblioteket hos Prodlib och testa själv.